Det vore ju första gången i Rosengårds historia i och med att gruppspelet var nytt i fjol. Vi ska se om Bredgård kanske kommer och vill. Vilket mål hon gör! Sofie Bredgård! Danskan, och det fullständigt exploderar på läktaren! En kant. Här är det då Öling som lurar. Stenevik serverar in till Mimmi Larsson! Och vi har 2-0 till Rosengård. Vilken passning in. Också att Holt drar med sin spelare. Alla tror att... Passning till 2-0-målet. Det känns som det släppte ganska mycket där för Öling. Nu är det Mimmi Larsson som också har fått ett självförtroende. Oj, oj, oj! Ja, vilket självförtroende hon har fått, Mimmi Larsson. Efter när hon blir utbytt. Och ska vi se här, kommer ju en reducering från ingenstans. Hon kan göra det för just att Brockman är så lång. Hon gör det hon gör bäst.